Stenhården norrbottningen David Nyström, 32 år, har förstått att spindelgången inte är någon barnlek. Särskilt inte under rådande väderbetingelser. Varje hinder är en utmaning, men spindelgången hade jag ju lite en liten slip-up. Så det var lite svettigt. Den här banan ska jag klara. Som brandman är ju vattnet hans bästa kompis, men här i Ninja Warrior är det hans värsta fiende. David Nyström i banan. Ja då, lika elegant över femsteget som i semin. Lianen. Han går ut som rena tassan här. Över till propellerbron. Oh, ja, det känns halt. Ja. Propellerbron har ju varit ett rundningsmärke i tidigare tävlingar, men nu är det lurigt. Det är fukten och de små regnskurarna som ställer till det, eller riskerar att ställa till det i alla fall. Ja, inga misstag här nu. David Nyström från Piteå låser in fötterna bra här. Såg du att kompisarna gick med och filmade där? Mm. Det hade ni inte behövt, kompisar, eftersom vi filmar vi också. Då har vi spindelgången. Nu då? Det är det här han är rädd för. Han tappar fästet med vänstern. Ja, det satt i huvudet av han. Han har varit rädd för spindelgången hela tiden. Och det går inte att vara nervös över ett hinder i Ninja Warrior. Då är man körd. En mental blockering helt enkelt. Kolla här. Han har inget självförtroende när han hoppar in. Och du måste känna, det här är lätt för att klara det. Halv satsning funkar inte. Han kommer drömma mardrömmar om spindelgångar. Ja, han får komma tillbaka nästa säsong. Vad hände i spindelgången? Det kändes som att du blev lite rädd för hindret. Jag är väl hjärnspöken i sig. Kom för... Ville fästa foten snabbt. Ja. Blev fel. Besviken. Ja, det är klart. Jag sitter på att ta alltihop. Nästa år kanske. En här